Nu tänker jag att vi alla i denna sal knäpper våra händer, blickar upp i skyn. Låt oss prata om den svenska kyrkan som precis innan jul fick en ny ärkebiskop. Ta emot stiftets kräkla, herdeuppdragets tecken. Vi tar emot dig som Kristi sändebud och som medarbetare i Kristi tjänst. Han fick två olika titlar, hörde ni det? Kristi sändebud, det är mäktigt. Kristi medarbetare, det är lite mindre mäktigt. I alla fall, Martin Modéus heter den nya ärkebiskopen och han har ett rätt tufft jobb framför sig, för Svenska kyrkan mår inte toppen. Torgmöte i Umeå, men åhörarna är inte många. Antalet medlemmar i Svenska kyrkan minskar stadigt. 1972 var 95% av befolkningen medlem. Förra året var endast drygt hälften av medlemmarna kvar. Förra veckan kom nyheten att medlemstappet gör att Svenska kyrkan förlorar intäkter på 250 miljoner kronor varje år. Det här kan såklart delvis förklaras med att man sedan 1996 inte längre föds in som medlem i kyrkan. Men det stora tappet beror framförallt på att tusentals medlemmar varje år väljer att aktivt lämna. Och då tänker man, hur kan det här komma sig? Vår kyrka är ju så oerhört välkomnande. Därför firar vi ibland regnbågsmässa. En gudstjänst med nattvard där fokus får vara på hbtq-frågor och kärlek. Det är också därför vi har våran regnbågsmatta. 2015 blev den viral och världsberömd. Viral, verkligen. Jag vet inte, vi försökte på riktigt hitta inlägg om den där regnbågsmattan. Och vi hittade ett inlägg på memesidan 9gag. Det har 5 kommentarer och 41 likes. I Örebro är det tydligen att vara världsberömd, jag vet inte. Men så är det. Vår kyrka har kvinnliga präster, de viger homosexuella, de deltar i Pride. Om man vill vara riktigt konservativt lagd så kan man säga att Svenska kyrkan tog en runda i helvetet och gillade vad de såg. Men vad är egentligen en regnbågsmässa? Låt oss kika in på en. If you have a partner, or not, or maybe several. If you are gay, lesbian, bi, pan, queer or straight. Intersexual or asexual. If you're a woman or a man or non-binary, if you don't want to identify as any of the above, you are welcome here. Several partners. Vi har kommit en bra bit från Adam och Eva. Nu är det Adam och Eva och Jonna och Peter och han, den där enögda killen vi släpper med hem från Harris. Det är alla dem. Hur kan någon inte vilja vara medlem i en så inkluderande kyrka? Det är ju... Förlåt? Okej, de har lite till tydligen. Regardless if you have trouble seeing, hearing or walking, if you're happy or sad, good or bad, strong or weak. Gud, det där är verkligen inkluderande alltså. Så länge man då tror på Gud så är man alltså väl... Förlåt? Ännu mer. If you sometimes believe in God, or never, or all the time, you are welcome here. Och där var alla inkluderade. Applåd. Ja. Men jag vet inte, förlåt. Jag vet inte om ni hörde vad han sa. Never believe in God. Ni förstår hur sjukt det här är, va? Alltså, vi bjuder alltså in folk som aldrig tror på Gud till Guds hus för att ta del av Guds ord. Hatar du Gud? Kom hit! Du vill spränga kyrkan? Vi har kakor här framme. Kom du också. Det där är inkluderingsextremism. Och vet ni vad det mer är? Det är vänster. Svenska kyrkan är vänster. Bli inte arg på mig för att jag påtalar att Pride och hbtq-rättigheter är vänster. Det har inte jag bestämt. Det bara är så. Och det vänstra stannar inte vid en regnbågsmatta. Minns ni han före detta ärkebiskopen KG Hammar? Som ärkebiskop klagade han på regeringen för utebliven flyktingamnesti. Han tog ställning för homosexuellas rättigheter. KG, det är faktiskt en förkortning för kyrkans godhetssignalerare. Efter KG kom Antje Jackelén och hon var inte bara, precis som KG, väldigt glad i invandring. Hon tyckte även att det var kanon om de som kom hit aldrig lärde sig svenska. Att ställa sig kritisk till språkkrav för medborgarskap, det var tydligen en fråga för kyrkan. Varför uttalar sig Svenska kyrkan i en sån här politisk sakfråga? Genom den stora erfarenhet som vi har genom arbetet i våra församlingar så har vi en kompetens som vi tänker måste vi använda i samhällets tjänst. Alltså att kyrkan värnar om människor på flykt, det är inte så konstigt. Det känns ju kyrkligt på något sätt. Men att säga nej till språktest, det är ju faktiskt en konkret politisk sakfråga. Och ännu mer konkreta var de under alliansregeringen där de la sig i och sa att bidragen borde höjas.
I ett 10-punkters program kräver man att beslutsfattarna i Sverige bland annat stoppar utförsäkringen av sjuka, att deltagande i jobb- och utvecklingsgarantins sista fas ska vara frivillig samt att den ekonomiska tryggheten för sjuka och arbetslösa säkras. Och ner från berget steg Moses med 10-punkters program för att förkasta djävulen från Täby. Det är lustigt att man tänker att djävulen ser ut exakt så där, eller slätrakat på sig. Utrikespolitik tycker de också ska ligga på deras bord. Härom året blev judiska organisationer i Sverige arga på kyrkan efter att Svenska kyrkan beslutat utreda ifall Israel är en apartheidstat. Alltså kyrkan är politiskt engagerad på samma sätt som en sån Che Guevara-besatt gymnasieelev. Israel dum, Palestina snäll. Det är den enda frågan som de där människor brinner för. Ja, den och så klimatet förstås. I det här nya brevet beskriver biskoparna att det är bråttom att bromsa klimatförändringarna. Avsikten med brevet är att bidra med handlingskraft och visa på möjligheterna att hantera klimatångest och klimatskuld. Vilken ljuvlig man. Och ljuvlig basken. Men det där är en sån man som försvinner med ens fru och man bara tänker, älskling, honom har du förtjänat. Njut nu. Vad är det då som driver Svenska kyrkan att på löpande band basonera ut alla dessa vänsteråsikter? Om man då tycker att det där är vänster, ja men då var ju Jesus också vänster. Jaha. Var det så enkelt? Jesus var sosse? Okej, jaha. Nej. Vet ni vad? Han var faktiskt tydligen ännu mer vänster än så. Sossarna ville ju exempelvis lägga ner BB i Sollefteå, men det ville inte Svenska kyrkan. Även kyrkan ger sig in i kampen. Efter en friluftsgudstjänst i Sollefteå skänker man hela kollekten, 11 178 kronor, till Sollefteå-kampanjen. Vi tror på Fadern, Sonen och återöppnandet av ett BB som regionen verkligen inte har råd med. Jag trodde dessutom kyrkan var för att man tvingas föda ett stall, men jag vet inte. Men ärligt talat, vad är det här? Det här kan ju inte ingå i kyrkans uppdrag. Och faktum är att de här politiska utspelen som kyrkan gör har gjort att många borgerliga nu känner sig exkluderade från världens mest inkluderande kyrka. Jag känner mig ett välkommen. Och det finns ett stort antal, vad ska vi säga, hemlösa borgerliga kristna nu. Och det tycker jag är sorgligt, för jag tror att kyrkan hade vunnit på att vara just den här breda, öppna folkkyrkan. Där man faktiskt är lika god kristen om man tycker att vi ska ha helt öppna gränser. Eller om man tycker att vi har större ansvar för de som redan är här. Kan det här kanske vara en förklaring till medlemstappet? Alltså att högern skräms bort av all den här torgföringen av vänsteråsikter. Det är kanske därför det heter gifta sig borgerligt. Det är det enda alternativet borgarna har kvar. I Välling i Skåne protesterade nyligen en SD-politiker mot en predikan som han ansåg var politisk propaganda. Och det är fler till höger som verkar ha tröttnat på den här sossifieringen av Guds hus. Sedan 68-rörelsen och därefter så har Socialdemokraterna genom sin långa marsch genom institutionerna och inte minst Svenska kyrkan förvandlat Svenska kyrkan till i mångt och mycket en vänsterliberal åsiktsmegafon. Och ända sedan 68-rörelsen befinner sig sossarna i en 69-rörelse med kyrkan. Jag vet inte om ni har provat, men jag tycker den är lite knepig. Jag vet aldrig vad jag är. Men faktum är att det här med att använda kyrkan för att driva politisk agenda nämndes som en socialdemokratisk plan redan i boken Statskyrkans avskaffande från 1918. Men, säger han mot slutet, och det är det som är det intressanta, man skulle också kunna göra tvärtom. Att man använder statskyrkan för att nå de politiska mål man vill. Att låta statskyrkoinstitutionen själv träda i avkristningens tjänst. Det där skrevs av sossen Arthur Engberg redan under tidig sköteperiod. Och över 100 år senare får man säga att den där planen gick ganska bra. Sverige blev så småningom ett av världens mest sekulariserade länder. Och kyrkan driver massvis med frågor som ses som vänsterkodade. Men nu har vi faktiskt en ny ärkebiskop, Martin Modéus. Och han kanske kan ta tillbaka kyrkan till att handla lite mindre om invandring och lite mer om Gud. Vi har ett uppdrag att följa Jesus. Mm. Och det, när vi liksom gör det så tror jag att ibland kommer vi att uppfattas som vänster, ibland kommer vi att uppfattas som höger. Det får vi på något sätt leva med. Nej, vet du vad? Jag tror jag kan törs satsa hela kollekten på att ni kommer aldrig någonsin anklagas för att vara höger. Kyrkan är ju politiskt styrd tack vare kyrkovalet, så där kan ju då borgarna ta av sig den här offercapen och se till att rösta. Men det gör de ju inte. Där har ju sossarna dominerat så länge man minns. Kristdemokraterna till exempel, de har Krist i namnet, men de var nästan sämst av alla förra valet, 2,7%. Så det kanske helt enkelt är så här det ska vara då. Men då tycker jag att ni inom kyrkan behöver bli lite mer ärliga i er kommunikation. Sluta linda in det. Kyrkan är av vänstern, för vänstern. Halleluja, kamrat. Thank you.
Otroligt. Tack för att ni har tittat. Vi ses om... Gud vara med er. Tack så mycket. Ni har included.